Varmt välkomna till släppet av en pinfärsk rapport Rätt och barngruppsstorlek för en likvärdig förskola. Och med oss idag för att diskutera resultaten i den här rapporten och lösningar för en mer likvärdig förskola och såklart bättre arbetsmiljö för både personalen och barnen i förskolan så har vi en expertpanel bestående av utredare och skoldebattör Johan Enfeldt. Vi har författare och skoldebattör Per Kornhall. Och rapportförfattaren och utredare på Kommunal Sepide Westerberg. Sen ska vi också ha en politisk panel som ska prata om de här frågorna. Och Det är Kommunals ordförande Malin Ragnegård. Och Fredrik Malm, skolpolitiskt talesperson för Liberalerna. Och Thomas Selin, kommunalråd i Huddinge för Centerpartiet och Emilia Bjurgren som är skolborgarråd i Stockholms stad från Socialdemokraterna. Och det här seminariet håller på i max en timme och jag heter Lisa Bondesson och är samhällspolitisk chef på Kommunal och är då, då dagens moderator. Men med det sagt, välkomna hit alla som är här på plats och för er som tittar på det här digitalt. Och välkommen Sepide. Tack så mycket! Du har ju skrivit den här rapporten och jag vet att du har jobbat med den eh, ett bra tag. Ja. Eh, kan du berätta lite om rapportens slutsatser? Mm. Eh, ja, men en väldigt viktig slutsats är ju att vi har väldigt amb ambitiösa, bra styrdokument från, för förskolan. Eh, för skollagen och förskolans läroplan. Som har höga kvalitetsmål och som säger att alla barn i Sverige har rätt att gå på en likvärdig och högkvalitativ förskola. Sen blir det ett problem när resurssättande-nivån inte matchar med rätt resurser för att vi ska kunna ha den här högkvalitativa och likvärdiga förskolan. Utan vi har 290 kommuner i Sverige som har väldigt olika både förutsättningar men också till viss del ambitioner. Och det här gör ju liksom att personalen och barnen kommer i kläm. Personalen, för att de får samhällsstress, de kan inte leverera på det, de styrdokument som finns för förskolan. Eh, och barnen får inte det de har rätt att få enligt skollag och förskolans läroplan. Eh, och då menar ju då, vi i Kommunal, landar ju i att då måste man... En väg fram är att lagstifta, helt enkelt om personaltäthet och barngruppernas storlek. Eh, och vi i rapporten kommer fram till att, eh, att det som är väldigt avgörande för eh, kvaliteten på förskolan är eh, bemanning och barngruppsstorlek. Helt enkelt det som kallas för strukturkvalitet. Eh, och att belastningen på personalen har ökat över tid. Förskolan har fått ett större uppdrag mer eh, ambitiöst läroplan, vilket är bra. för om, om vi ska vara en kunskapsnation då måste vi ha höga mål och ambitioner. Eh, problemet är att man kan liksom inte stirra sig blind på det här personaltäthet barn per anställd, och tänka att äh, men det ser rätt stabilt ut, så då har vi samma personaltäthet. Nej, uppdraget har ökat, barnen är där. En sak som rapporten belägger är ju att vi får fler yngre barn som är inskrivna på förskolan. Småbarnen, barn i åldern 1–3 år, utgör majoriteten. av barnen på förskolan. Och Det är klart att det belastar personalen på ett annat sätt. än äldre barnen. Barns vistelsetider har ökat, så barnen är där längre tider. Det påverkar ju också personalens eh, arbetsbelastning. Eh, och Sen så ser vi igen att varannan barngrupp är för stor. om vi ska se till Skolverkets riktmärken- till och eh, att kurvorna liksom vänder åt fel håll igen. Att barngruppstorlekarna börjar öka igen. Eh, och jag tycker att siffrorna är väldigt alarmerande. När 27 av barnskötarna säger att eh, på grund av bristande bemanning så föreligger det liksom en risk för barnens säkerhet minst en gång i veckan. Man ska, bara låta, man ska liksom låta den siffran sjunka in. 27 %– procent. det är ju jättehögt. Det är någonting för föräldrar och människor som har en relation till förskolan kanske att fundera på. Och att bara 32 procent av barnskötarna tycker att bemanningen... Äh, äh, eller 32 anser att bemanningen sällan är aldrig, eller aldrig är tillräcklig. Och sen... Äh, det här med kvalitet i förskolan kan vi ju kanske diskutera eh, men det finns ju liksom inget i läroplanen som säger att det är föräldrarnas kundnöjdhet som är avgörande för på liksom, den pedagogiska kvaliteten på förskolan. Utan Skollagen och läroplanen pratar ju väldigt mycket om... Eh, liksom de här relationsskapande det är det som skapar kvaliteten i förskolan. Och för att man ska kunna leverera på det... så behöver man, alltså Ska man prata med barnen om naturvetenskap, ska man visa dem närmiljön besöka lokala kulturlivet, biblioteket, till exempel då måste man ju ha personal nog att kunna våga sig ut på utflykter. Och när 63 av barnskötarna i den här enkäten svarar att vi undviker att planera den här typen av aktiviteter på grund av bristande bemanning. Då säger ju majoriteten, en kraftig majoritet att nej, vi kan inte leva upp till förskolans läroplan för vi har inte tillräckligt mycket personal på det antalet barn. Eh, och det här är djupt problematiskt. Mm. Var det någonting som förvånade dig extra mycket när du satt och jobbade med den här rapporten? Ja, eh, jag vill bara nämna några saker. Som, som Dels att skillnaderna är så stora, att det skiljer så mycket mellan Liksom kommunerna med bäst personaltäthet. Och också att skillnaderna inom en kommun kan vara väldigt stora. Att Det kan se ut så här, och det ser ut så här för att vi har ingen reglering på det här området. Då blir det så här. Och sen tycker jag också att det är rätt intressant när man tänker på det faktum att idag så ser det ut så att en kommun kan heller inte riktigt gå före och tänka att i den här kommunen här vill vi satsa extra på personaltäthet. så här höjer vi eh, bemanningen. För gör man det, så driver man ju upp sin så här, förskolepeng. Pengen som det kostar för varje barn. Då, måste, då blir det ju också väldigt lukrativt för till exempel enskilda vinstdrivande företag att söka sig till den kommunen. Så liksom man har i praktiken Och Då gett får bort, de samma pengar men då behöver de samma inte peng, erbjuda då de måste, samma bemanning. Exakt. Mm. De, de, måste inte, de, är, de är inte skyldiga att erbjuda samma bemanning. Så Man kan inte säga att i, i den här kommunen så är det så här många vuxen, personal per anställd. Och Då blir det ju problematiskt. Och Det är en sån sak som förvånar en. Men jag vill också bara... Eh, så här, end on a happy note, brukar man säga. Eh, och, och det som förvånat mig är när jag har tittat på det norska exemplet. Eh, och det, är att, så här, det visar ju verkligen att om politiska viljan finns så är det verkligen möjligt att ändra det här. Det behöver inte se ut så här. I Norge har de lagstiftat om eh, personaltätheten och det är ju fantastiska resultat. Eh, de har På tre år gått liksom Innan lagstiftningen så var det 55 av förskolorna som, hade, som levde upp till den här bemanningsnormen. Eh, och ett år efter regleringen så är det 99 av förskolorna som lever upp till det. Det visar ju verkligen att liksom, lagstiftning är vägen fram. Och, det är en helt, och också att så här, just de förskolorna där det var eh, sämst bemanning eh, just, enskilda liksom, vinstdrivande ja, men Där förbättrades bemanningen avsevärt när man reglerade. Så det eh, är väldigt hoppfullt. Jag kanske ska stanna i det hoppfulla. Ja, men det låter bra. Vi ska se om vi kan fortsätta på lite happy notes när vi bjuder upp Johan Enfelt och Per Kornhall. Välkomna. Så Pide kan flytta ut där, så får ni stå lite centralt. Välkomna hit! Tack. Eh, vad är era reflektioner när ni har tuggat igenom den här rapporten? Om vi börjar med dig Per? Eh, för det första att den är väldigt välskriven, eh, mm. väl researchad. bra Tackar. rapport. Eh, och sen håller jag ju med om slutsatserna i den. Eh, för att ta det lite grann på ett personligt plan, jag jobbade ju på Skolverket för ett drygt decennium sedan. Eh, då, redan då, så de, myndighetspersoner som jobbade med de här frågorna var ju väldigt oroade över den här utvecklingen. Mm. Och det hade de ju varit länge då när jag jobbade där för tio år sedan. Så att den här alltså bristen på, eller situationen på många förskolor, och då är det viktigt att inte alla. Mm. Därför att det är ju så väldigt mm. olika. Situationen på vissa förskolor inte är okej. Okay. Och, och det finns då heller just bristen på reglering och det vill jag gärna komma Tillbaka till de tankarna om regleringen. Johan? Dina reflektioner, Johan? Ja, nej, men, eh, jag håller med det, det, det Per sa. Men, men sen, sen visar den här rapporten också på som att förskolan... Dels är den alldeles för undanskymd i svensk utbildningspolitisk debatt. Eh, vi pratar för lite om förskolan. Men när vi gör det så, så finns det en tendens att den behandlas ungefär som grundskolan. Och jag tycker Det finns en tabell i rapporten med, med personaltäthet sen 90-talet som ju visar då att personaltätheten då... 90-talet var det 4,4 barn per årsarbetare och nu är det 5,1. Eh, och så tycker någon att ja, men det där var väl inte så farligt. Lite effektivisering kan vi ha. Men, men alltså 1990 så, så hette det inte ens förskola. Då var det barnomsorg, socialdepartementet, det sorterade ingen läroplan. Barnen var där mycket kortare tid, det var mycket färre kvinnor som jobbade heltid. Alltså, det är en helt annan verksamhet idag och då går det inte att räkna på samma sätt. Och jag tycker Det är väl den mest alarmerande tabellen som visar på vad vi har gjort med förskolan. Att vi har tillfört en massa krav, läroplan, ökat ambitioner. Nu ska förskolan lösa en massa språkutbildning och annat. Och det görs inte utan resurser. Ja, så. Så det är väl en del. Och då, och samtidigt så är det då en verksamhet som, som där det är väldigt tufft att jobba. Vilket också framgår i rapporten. Per, finns det någonting, du kan ju de här frågorna utan innan, men fanns det ändå någonting som, som du kände var förvånande när du läste det? Nej. nej. Det, som var, det som var glädjande var just där, där du slutade med att, att det finns exempel på att man med reglering kan uppnå något annat. Och jag tror att den diskussionen är viktig. Och den för vi ju på många andra områden i skolans område också. Att vi har insett att en, vad ska jag säga, en helt marknadsutsatt skol och omsorgssektor måste ha kvalitetsnormer från statens sida. Som ger professionen möjligheten att utföra sitt uppdrag. Det vill säga, att man kan inte liksom jobba mot, mot någon sorts löpande räkning utan som som barnskötare, eller som förskollärare eller som lärare i skolan så behöver man vet att det är de här ramarna har jag rätt till. Staten har sagt med hjälp av de här ramarna så vet vi om att det kommer bli kvalitet. Och där tror jag att det är jätteviktigt att nu hänvisar du till läroplanen och statens ambitioner. Jag tror det är viktigt att förstå att alla de som jobbar i de här verksamheterna bär på de här värderingarna. De bär på ett uppdrag, de har ett etos, ett professionellt etos att skapa en bra verksamhet. Eh, när man går, man går tillbaka till skolkommissionen, 1946 års skolkommission som jag ofta gör, för jag tycker det är, är en fantastisk text. Så ser man att tanken med skolsystemet var att ge bara, se bara till att det finns lärare. Så kommer det här att lösa sig. Alltså, nu parafraserar jag lite, men ungefär vad det står. Ge dem bara rätt förutsättningar så finns det ett sånt engagemang hos de som söker sig till de här jobben så att man löser det. Men då måste staten så att säga, garantera att de här professionerna har möjligheten att arbeta med sitt etos. Och jag menar nog att läroplanen är mer en spegling av professionens etos än, än någonting annat. om ni förstår vad jag menar. Mm. Men då måste man då, och där tycker jag också är viktigt att säga att vi, går, vi, har, vi har ju lite långsamt insett att en så att säga, fundamentalistisk tolkning av målstyrning inte är en bra lösning om man vill skapa kvalitet. Och, och samtidigt ha marknadskrafter. Mm. Eh, Johan, du var ju inne här i början på att förskolan är undanskymd i, i debatten och så. Och det märker ju vi också när vi frågar, när vi gör undersökningar så där, och rankar, om man tar skolan för sig och förskolan för sig, så ligger skolan alltid väldigt högt upp i vad allmänheten tycker är viktiga politiska frågor, medan förskolan hamnar väldigt långt ner. Har du någon fundering på varför det är så? Dels tror jag... Jag har egentligen inte någon jättebra underlag för det här. men, men alltså, Skolan är ju väldigt mycket i mediefokus vad gäller resultat. Alltså, det är, I skolan så, så mäter vi hela tiden Pisa-resultat, och betygssnitt och, betyg, och betygsinflation. Eh, förskolan är ju en verksamhet där vi inte har den sortens liksom, mått. utan Det vi kan titta på där det är ju det som är liksom, struktur strukturkvalitet och processkvalitet. Och det som den här Rapporten handlar om det är ju egentligen strukturkvalitet. Vad, vad behövs det för resurser för att personalen ska ha chans att göra ett bra jobb? Och, och där tycker jag också att det det som, det som är Nu finns det problem att rekrytera lärare även till liksom grundskolan men, men det här som den här rapporten också lyfter med, med alla som jobbar deltid för att man inte orkar jobba heltid, och så, det, tycker jag är ett, det är någonting som, som också är väldigt alarmerande. Och, och jag, från LO, om jag, om, jag är på ett, om jag skulle vara på ett industriföretag och så skulle det sprida sig till, till ledningen att eh, nu är det väldigt många av dem på golvet här som har gått ner på deltid för det är så tufft i produktionen. Det skulle, ju inte, det skulle inte vara många veckor. Alltså. Sen skulle man göra något åt det, därför att man behöver ha folk som jobbar deltid. Men åker ut till en kommun och så ber förskolechefen berätta om personalläget så, så är, det helt, det är det helt normalt att man säger att ja, sen har vi många som jobbar deltid för det är så, jobbat, det är så tufft att jobba i förskolan. Mm. Eh, och det, är helt, det är helt normaliserat, skulle jag säga, då, att, att den förklaringsmodellen finns. Och det finns ju med här i rapporten också. Det, det, den jämförelsen med andra branscher tror jag, tror jag är viktig att, att lyfta upp mer. Att Det får inte vara vi kan inte ha en så här viktig verksamhet där villkoren är såna att det förutsätts att folk går ner på deltid för att orka med. Mm. Ja, då kommer vi också in på, på utbildning, och sådana frågor. men det ska vi ha ett nytt seminarium om. längre fram. Sepideh, <laughs> du har viftat. Mm. Eh, jag, men, jag vill bara lyfta upp en eller två saker, egentligen. Eh, men kom på att det här, man brukar prata om att ja, men det finns inte tillräckligt mycket med utbildad personal. och så, eh, Och så. Det gäller inte barnskötare. Utan enligt SCB-statistik så finns det 100 000 utbildade, formellt utbildade liksom barnskötare. Eh, men problemet är ju att många... vi vet ju att viktigaste anledningen varför folk lämnar det här yrket är arbetsmiljön. Och just det här som Johan Lyfta alldeles nyss att, att det är liksom för slitigt, för tungt. Man orkar inte jobba heltid och många lämnar också yrket på grund av det. Och, eh, det, är, det är verkligen ett medskick till politikerna att det är inte är liksom där problemet ligger. Mm. Utan Ordna struktur, kvaliteten, bemanningen så, så kommer det liksom vara mer attraktivt att, att arbeta i förskolan. Eh, en annan sak som jag också bara tycker är värt att, att eh, lyfta är att... Eh, att det är otroligt viktigt när vi pratar om så här kunskapsnation och så att det här läggs ju grunden för hur det sen går för barnen i skolan. Och liksom forskning visar ju att barn som har gått på en förskola av hög kvalitet presterar bättre under skolgången. Så det här är ju verkligen en liksom långsiktig investering. Och det är väldigt tragiskt att en verksamhet som är så här viktig och som de lägger den här viktiga grunden i samhället. Att De har så tuff, tuffa villkor, och där, i mina samtal med barnskötare så hör jag också väldigt mycket om en så här rädsla att berätta om hur det egentligen är för föräldrarna. Att det är liksom... Eh, ja, men man får höra att man ska, vara, man ska tänka på kommunens varumärke eller företagets varumärke. Och liksom, och att, Ja, det gäller ju också att skapa förtroende hos föräldrarna, så det blir liksom lite jobbig eh, sits att skapa förtroende och berätta hur underbemannade man är. Jag bara vill ha en annan take på det här med att förskolan inte har fått samma rubriker. Så har ju det varit bra också. Därför att det har ju också gjort att förskolan inte, det har inte politikerna varit inne i och, och, och ska styra i det. Alltså det finns en risk om man tänker sig att vi ska börja ha mätningar av förskolans resultat, att då ska man in och peta i den. den alltså, den professionerna i förskolan har haft en frihet att fortsätta jobba professionellt på ett sätt som man kanske inte har getts möjlighet i skolan. Så jag skulle ju vilja att debatten om förskolan, som vi som alla vill se, handlar just om hur skapar vi resurserna, ramarna och förutsättningarna. Och Jag tycker, och det är väl en hälsning till, den, till den, den politiska panelen sen, att här bör man kunna hitta numera någon typ av politisk samförstånd. För vi har insett att ett rent oreglerat system inte fungerar så väl. Och Då bör man kunna samla sig kring att det är den här kvaliteten staten vill ha. Därför sätter vi upp de här reglerna och de här normerna. Sen vill vi inte ha regelstyrning i detalj, men just de här kvalitetsskapande grundnormerna som bemanning mm. bör vi kunna ha en, en, en lik, en nationell norm för mm. som faktiskt gäller, som inte är en rekommendation som man behandlar precis som man vill. Mm. Ja, för då kommer vi in lite på Kommunals krav och det är ju både då liksom riktlinjer för, det bygger ju på, på Skolverkets riktlinjer för barngruppernas storlek, men sen också ytterligare då att få en högre personaltäthet, så att det är två olika delar som såklart hänger ihop. Hur, hur har ni, vad tycker ni om de här kraven och ser ni, ser ni att det skulle kunna göra skillnad för, för de här problemen vi pratar om? Svar ja. Mm. <laughs> Finns det någonting... alltså jag tycker att det är jättebra och jag tycker som sagt att det är i linje med den diskussion vi för på andra områden. På de här. Så att jag tycker bara att de är rimliga och de är väl, liksom väl valda så, så jag tycker att det är ett väldigt, väldigt bra förslag som bör lyssnas på. Mm. Och för er som inte har hunnit läsa rapporten än så bygger de ju mycket på hur Norge har, eh, ja, hur de har resurssatt förskolan. Mm. Johan, hur tänker du? Jo, men... Å ena sidan så kan man, kan man uh, ur någon sorts kommunalt perspektiv tycka att här borde medborgarna få bestämma själva i sin kommun. Men, men det, med den icke-reglering vi har och den, den, den liksom affärsmodell som gäller för förskolan så fungerar inte det. För Det är som, som Sepideh sa, här innan, att om en kommun säger att men, nu ska vi satsa på förskolan och så uh, ökar man bemanningen i, i de egna förskolorna. Och, och även om det inte finns några fristående förskolor så kommer de fristående koncernen att se det här och säga att men, den där kommunen där, där finns det pengar. Och så kommer de etablera sig där. Och, och då är det ju så att det är inte bara så att, att de inte behöver följa de här... Som, om kommunen säger att i våra förskolor så har vi så här mycket personal. Det, det gäller inte för dem. Man kan inte ställa såna krav. Men de kan, och, och Då säger man ja, om de använder pengarna till något annat. Ja, De kan använda pengarna till vinstutdelning, de kan flytta dem till andra kommuner, De kan investera dem i andra länder. sånt här... Vilket är ett rent sånt här, om man tittar på kommunallagens ändamålsparagraf om vad en kommun får satsa pengar på, är det tveksamt. Men det är något som vi liksom inte har kommit till att diskutera i Sverige. Så jag, jag tror att det här är viktigt. Och Det är också intressant att se det här norska exemplet. När, när man införde bemanningsnormen i Norge... Då det är det intressant att se i Academedias årsredovisning så finns det en väldigt torrt konstaterande att de nya kraven på bemanning i Norge har medfört eh, sänkt lönsamhet, berättar man för aktiegarna. Ja, det är klart att det gjorde. Så att det, bevisligen så har det ju en funktion. Jag skulle kanske önska att vi hade ett skolsystem där vi inte behövde göra så, men, men som det ser ut nu så är det här nog nödvändigt. Mm. Kan man inte göra den andra vägen då? Att inte införa eh, riktlinjerna och eh, ställa, att man har möjlighet att ställa de kraven? på. Är det en väg att gå? Ja, så om, man, om man jämför med, med primärvården, till exempel där vi också har privata utförare. Där, där är det regionerna som, som ställer kraven eh, i avtal på utförarna vilket gör att vi hittar ingen vårdcentral som inte har en, en, en entré som är anpassad för människor med funktionsnedsättningar, för det står i avtalet att det ska finnas det. Det finns ingen vårdcentral som inte har rätt personal på plats. För Det står i avtalet att det ska finnas det så det. Så skulle ju vara en helt annan väg. I skolan är det en helt annan modell. som har valts. Där är ju Friskolornas riksförbund väldigt snabba alltid att tala om att nej Kommunen kan inte ställa några krav på hur stor le lekytan vi ska ha utomhus. Kommunen kan inte ställa krav på lokalerna, kommunen kan inte ställa krav på hur många barnskötare det ska finnas och så vidare. Ja. Så att, det är klart att en avtalsmodell skulle vara en annan väg, men, men då skulle man ju fortfarande inte ha någon styrning från, från nationell nivå på hur mycket personal det skulle finnas, utan det skulle bli upp till mellan mellankommunen. Ja. Eh, men, men man måste titta på med det system som, som vi har. Och Då är nog det här den variant som man behöver göra. Ja, men jag vill bara haka på det här med Norge. Att egentligen, jag vill bara påminna om en sån här eh, tråkig statistisk detalj. Men det måttet vi har i Sverige är ju heller inte särskilt... Eh, det är ganska missvisande, för vi viktar inte för barnens ålder och vistelsetid, vår nationella statistik. Så Det är en ganska enkel grej för politikerna att, att i riksdagspolitikerna att, att göra. Att ge Skolverket direktiv att vi ska, liksom, i vår nationella statistik göra som man för statistiken i Norge. Där räknas småbarnen, 1–3-åringarna, dubbelt i statistiken. Om vi skulle ha samma statistiska mått i Sverige som man har i Norge så skulle det istället för 5,1 barn per eh, anställd, vara 7,8 barn per anställd. Och Det är en stor skillnad. Och Det säger någonting om så här hur vi för statistik mm. och, och som idag inte visar den belastning det faktiskt är på personalen. Så Det är också ett medskick till politikerna. Mm. Eh, vi börjar, ska börja sy, sy ihop påsen, men se, Per ser du någonting annat förutom de här, eh, om man tittar på regleringar då, som skulle behövas? Nej, och, och jag tycker att det är en enklare väg att lägga nationell norm, en nationell likvärdighetsnorm, eh, och sedan får kommunerna hantera det, än att, att, att liksom lägga ut det på 290 kommuner. Då får vi en, vi får en stor olikvärdighet. Vi får också då en kompetensfråga, hur, vilken kompetens har man i kommunerna att ställa de här för du, alltså, alla kommuner är inte Stockholm stad och Malmö, stad, Malmö utan det är, det är väldigt, väldigt, väldigt många små kommuner som då ska fatta alla de här besluten enskilt. Och det är frågan om det är en, liksom, ja, ett rationellt sätt att göra det på. Kan jag tycka. Och jag tycker också att riksdagspolitikerna kan, kan behöva visa att de faktiskt har någonting att säga till om när det gäller utbildningsväsendet. Mm. Har du några sista funderingar Johan? Som du vill? Nej, men alltså, det sker ju ett skifte liksom, i svensk utbildningspolitisk debatt där det, där det plötsligt går att prata om regleringar. Eh, vi, har, vi har haft väldigt mycket bör och ska säkerställa och såna formuleringar i våra styrdokument. Och, och jag tror att det är nog bra att det är de viktiga frågorna, att det finns, finns faktiskt riktiga regleringar. Och nu är ju ni inne på personal, här, och en, en annan fråga är, ju då, är lokaler. Men så tycker jag det som sista som Cipide lyfte, det är med, med statistiken... Dels, Skillnaden på, på små och stora... De yngsta av de lite äldre barnen. Men, men också vistelsetiderna, där, där den svenska statistiken slutade föras 2012. att mm. Vilket gör att Vi har ingen statistik längre över hur länge barnen är i förskolan. Och det spelar ganska stor roll av en, av en massa olika skäl. Och det, och det handlar ju inte om att, att, att det skulle vara något fel med längre vistelsetider men resurserna måste hänga med. Och det är med den samhällsutveckling som vi har, och som vi också i många fall politiskt har varit väldigt överens om, så är det helt naturligt med längre vistelsetider. Vi, har, vi vill ha heltid som norm. Fler ska kunna försörja sig själva, kunna jobba heltid. Och sen har vi till det runt storstadsregionerna, bättre kollektivtrafik och fler som, som pendlar till jobb. Så det är inte konstigt att vi har längre vistelsetider, men vi har alltså låtit bli att ha med det i underlaget för våra beslut. Och det tror jag är, det, det skulle behöva göras. Mm. Så Pida, en sista ord? Uh. Titta på Norge, och också den här formen om rättssubjekt. Just så här, följa pengarna. Att det, inte ska, det står i rapporten för den som är intresserad. Men att, att, liksom, det är inte rimligt. Pengar som är tänkta att gå till välfärden ska ju gå till välfärden och göra en bättre verksamhet där. Tack. Stort tack. tack. Då eh, ska vi välkomna upp eh, fyra personer. Eh, och det är Fredrik Malm, och, eh, Thomas Elin, Emilia Wihlgren och Malin Ragnegård. Ska vi se. Ja, du kan stå där, Malin. Det blir bra. Och sen Thomas, och sen Emilia och sen Fredrik. Mm. <laughs> Hej! Välkomna hit. Jag tänkte att vi ska, ni ska alla få... Ni har ju fått rapporten innan och ni ska få både kommentera den och kommentera det som har sagts här innan. Men, men först, Malin, du är ordförande i Kommunal. Varför har Kommunal tagit fram den här rapporten? Men, vi har ju vetat under lång tid att förskolan lider av en underbemanning. Det är en underbemanning samtidigt som barngrupperna är stora. Och Det här leder ju till det som den tidigare panelen har varit inne på. Att man inte orkar jobba heltid, att många lämnar yrket. Det är därför vi har så många formellt utbildade som inte är i, i förskolan och jobbar. Och det är väldigt slidsamt och därför har vi också många med, som inte har rätt utbildning i förskolan. Jag är ute och träffar jättemånga medlemmar som, som jobbar som barnskötare och de är extremt trötta, slitna och frustrerade och även arga och ledsna över att inte den här verksamheten prioriteras av politiker och arbetsgivare. Det är, det är väldigt... Eh, ja, men det är väldigt eh, uppgiven stämning många gånger. Och, eh, det här är ju professioner som verkligen eh, vill och ger sitt allt eh, och de gör det på bekostnad av sin egen hälsa. Eh, och eh, det, det går liksom inte att... Eh, att prioritera bort saker i, i förskolan när man har eh, allt för många barn runt omkring sig som hela tiden behöver behov. Man har också alla förväntningar och eh, allting som också står reglerat att man ska göra. Så hela tiden går med den här samvetsstressen är ju extremt eh, utmattande och jobbigt, vilket gör att många väljer att lämna den här verksamheten. och Det är ju helt förödande. Så Därför var det viktigt för oss att få det på pränt, att få eh, fakta, siffror och också komma fram med våra eh, krav eh, kring den här frågan. Vad är det vi vill framåt? Och också nu fortsätta de här diskussionerna med politikerna. Hur ser, hur ser polit, politiken på det här och vad är man beredd att göra för att förändra det här? Mm. Precis, vi är två, två politiker som kommer från det kommunala hållet och en rikspolitiker, så att säga. Du sitter ju också i riksdagen, Fredrik. Men jag tänkte om vi ska börja med från, från det kommunala perspektivet. Vad tänker du, Thomas när du har tagit del av resultaten i den här rapporten och lyssnat på panelen här innan? Ja, men dels, eh, det är svårt att förhålla sig bara till det kommunala perspektivet. Det är ett delat ansvar och en, en delad skyldighet att säkerställa kvaliteten i förskolan. Eh, och när jag såg rapporten så det var det mycket en bekräftelse av en bild som, som jag redan har haft och som, som jag vet att många delar. Eh, framförallt olikheterna eh, som det ser ut. Alltså dels olikheterna i förutsättningar, alltså personaltätheten, barngruppernas storlek. Vi kunde se gammal statistik på olikheterna när det kommer till vistelsetider, hur det skiljer sig som Sepide var inne på, både liksom mellan kommuner men också inom kommuner. Olikheterna när det kommer till barns behov. Och Det här blir ju någonstans, så summera det ner till olikheterna i samhället och de klyftor som vi ser, både i samhället i stort men också när det kommer till skola och utbildning. Och när jag ansvarade för förskola som kommunalråd förra mandatperioden så gjorde jag väldigt många verksamhetsbesök i alla våra förskolor i Huddinge kommun och kunde se de skillnader som finns mellan socioekonomiskt utsatta områden och de mer välbärgade områdena. Och det var både i liksom kontinuitet i personalen men också i förutsättningar att faktiskt bedriva en god verksamhet. Och där ser jag att vi i politiken måste bli mycket bättre på att ta personalens signaler på allvar. När de signalerar till oss att de inte har förutsättningar att göra ett bra uppdrag. Jag vet att många känner att man inte vill signalera för föräldrar att man känner oro för hur man klarar av verksamheten. Och Det kan jag förstå, men man ska alltid inte kunna känna att man ska kunna signalera till politiken. Och därför så tycker jag att det är så bra att Kommunal tar fram den, den här rapporten och de, det, det andra arbetet som ni bedriver och kommer att presentera framåt för att vara en aktiv röst för era medlemmar eh, och för att föra fram personalens perspektiv. Och som politiker så känner jag, och jag tror att vi alla måste se mycket mer fackförbunden och våra personalrepresentanter som resurser för att få en långsiktig, konstruktiv diskussion i hur vi ska ge bättre förutsättningar för hela utbildningsväsendet men framförallt för förskolan. För när vi ser de klyftor som vi ser och när vi ser de bristande utbildningsresultat som vi har och hur olika det ser ut, då måste vi se förskolan som ligger grunden för resten av lärandet. Och Det tycker jag liksom att, att de här olikheterna, de, de syns i den här rapporten. Mm. Emilia, hur, hur tänker du? Mm. Nej, men jag instämmer såklart också väldigt mycket i det. Liksom, både utgångspunkten och de slutsatser som kom fram i rapporten. Och Det blir ju ändå slående att en del handlar ju om, liksom, även så att säga, rent kommunal, även om vi inte hade haft vinstdrivande aktörer i vår välfärd, så är det ju uppenbart Lite som jag tror att var Sepide eller det var Persson att förskolan har en tendens att hamna i skymundan från skolan. Den problematiken så att säga, den finns ju oavsett marknadsskolan. Men det är ju också tydligt att mycket handlar om att vi har bisarra incitament att driva välfärdsverksamheter. Att mycket, precis som Sepide så föredömligt beskrev, är att försöker vi göra stora satsningar i våra kommuner så innebär det per de facto att vi slösar med mer skattemedel. Det blev ju bisarrt tydligt under gångna året när liksom vi har kommunala skolor i hela landet, inte minst i Stockholms stad som har jättetufft att få ekonomin att gå ihop. Och vad händer när vi liksom, med, verkligen vänder och vrider på oss, hittar några kronor till? Jo, en del av våra koncerner vinstvarnar igen. Uh, och det här är ju... Man skulle vilja faktiskt lägga, komma åt det incitamentstrukturen för sig. Få bort den eh, liksom bisarra situationen så att vi kan jobba just med att ha tillit till professionerna. Låta dem utveckla verksamheten och fokusera på den andra delen som handlar om så här, ja men, hur har vi riktigt bra verksamhet i hela landet. Eh, för det Min enda liksom invändning egentligen är väl just att när man, om man sätter väldigt hårda krav som är exakt lika för alla så är ju risken att man missar den här socioekonomiska eh, komplexiteten. Och det ser vi ju inte längst i Stockholm där vi liksom har en väldigt hög socioekonomisk omfördelning i skolan. Att det behövs även i förskolan. Eh, och det finns en och vi jobbar för att öka den. Eh, men det behöver ju bli, liksom få större genomslag. För det, även i de små Liksom barngrupperna så är det skillnad i behov runt om i staden. Men, men det är som sagt det är liksom en invändning på marginalen. För det är klart att vi behöver ha någon form av maxtak. Det ser vi för att annars så får vi orimliga proportioner. Och vi jobbar i i Stockholm för att minska barngruppernas storlek, för att få större andel behörig personal och också statistiskt få en bättre redovisning av hur det ser ut. För det är ju en sån vi har 38 procent fristående verksamhet i våra förskolor. Och statistiskt så har de lägre bemanning och lägre andel behöriga, framförallt förskollärare. Och, det, och också redovisat för barnskötare om man har liksom rätt utbildning, för att, eller om man är barnskötare ändå. Så det, det finns mycket att göra med statistiken, det finns mycket att göra med och storlek. Och jag tycker den här frågan om de rättsliga enheterna, om vi nu ska ha ett bizart system där man kan göra vinst på våra gemensamma skattemedel då är det självklart att man på enhetsnivå måste öppna böcker och redovisa vart de pengarna tar vägen. Så ja, Exakt liksom vilken juridisk term som krävs, det överlåter jag åt andra men det, för mig är det en helt självklar del. Fredrik, mm? vad är dina reflektioner av diskussionen hittills och mm? rapporten? Tack så mycket till att börja med att jag har blivit inbjuden. För mig, för, för att vara med här. Jag tycker de här frågorna är jätteintressanta Jag tycker de är viktiga. Några reflektioner liksom från riksdagshorisonten är väl den att... Det har ju talats tidigare om att liksom vi har, vi har väldigt, väldigt höga ambitioner för vår förskola i Sverige. Om vi går internationellt... så I många andra länder kan man bara drömma om att ha en, en så pass högkvalitativ verksamhet med så högt deltagande. Över 90 av barnen går i förskolan i alla fall i perioder. Eh, och, eh, och det är förhållandevis billigt så att säga, för, för, för familjerna och hushållen. Eh, samtidigt vill vi öka detta. En debatt vi hade i riksdagen till exempel det var när vi fattade beslut om att till exempel nyanlända barn ska skrivas in i förskolan från tre års ålder. Sen är det frivilligt att gå där. Så att det innebär ju att fler barn ska skrivas in, att ambitionen är att ännu fler barn ska gå i förskolan. Vi har Det tryck från en del politiskt håll, det är väl några kvinnoförbund tror jag. Det är några partier också som vill eh, att förskolan ska bli obligatorisk från kanske tre års ålder eller fyra eller fem och så vidare. Mitt parti säger från fem års ålder till exempel. Eh, vi har ambitionen att att eh, att dessutom Uh, ha mer analogt och mindre digitalt i förskolan det är en tydlig ambition från regeringen. Det kommer också ställa krav, mer krav också på personalen i förskolan till exempel. Och så, vidare. så att ambitionerna från politiskt håll innebär ju så att säga om de skulle realiseras att det behövs mer pengar. Det är ju uppenbart. Alltså, det, det, det är väl en, en reflektion kring, kring, kring detta. Sen är ju verksamheten kommunaliserad precis som hela skolväsendet är i Sverige. Det kan man tycka vad man vill om, men, men så är det ju. Men det innebär ju att steg för steg har vi sett att, att riksdagen och, och, och den här regeringen och även tidigare regeringar har så att säga, ökat sitt ansvar och ökat styrningen av, av skolan. Både vad gäller resurser med ett antal reformer om fortbildning för lärare och förstelärareformer och lite allt möjligt. Extra stöd till läromedel och så vidare. Men, men, men också i, i, i styrdokumenten. Och så vidare. Eh, så att det, det är ju en fråga som är så att säga, väldigt övergripande när det gäller resurstilldelning till förskolan. Vi ökar ju nu några av statsbidragen. Bland annat det som handlar om eh, kvalitetshöjande insatser i förskolan ökar väl med, minst inte exakt, ett antal hundra miljoner. Det upp i strax under tre miljarder nu för detta år. Eh, en, en annan frågeställning som också är lite mer övergripande, tycker jag som Johan Enfeldt och andra var inne på här i diskussionen. Alltså, I grund och botten genomfördes tre väldigt stora reformer i svenskt utbildningsväsende för 30 år sedan. Det var kommunaliseringen av svensk skola, det var friskolereformen och det var den förändrade resurstilldelningen med skolpengen. Alla de tre mycket stora reformerna ses ju nu över i diverse olika utredningar. Och jag tror att från politiskt håll, och det kommer in lite på det Emilia tar upp också kring vinstincitament eller skeva incitament eller det som vänstersidan ofta kallar marknadsskola... Jag brukar inte använda det uttrycket. Men, men, jag tror att vi ändå delar i ganska hög grad analysen kring den, den uh, uh, problematiken. Uh, och Då tror jag att från borgerligt håll då har man inte... Man har inte riktigt velat ta den här frågan eh, under rätt många år. utan Man har hela tiden så att säga, eh, uppfattat att valfriheten för föräldrar och, och elever är allra viktigast. Men ärligt talat, från vänstersidan har man inte gjort så mycket heller. utan Man har haft en väldigt hård retorik, men det hände ingenting praktiskt taget de senaste åtta åren. Så att jag, jag skulle säga att de här frågorna är väldigt viktiga för riksdagen att hantera. framöver. Mm. Ja. Hur, hur ställer sig Liberalerna i de här frågorna? Eh, ni har ju också, vi har ju en, en liberal som utbildningsminister och så vidare. Mm. Så att, eh, är, är, du, är du beredd att ta de här diskussionerna för bemanningsriktlinjer? Ja, både ja och nej. Alltså det är ju, eh, jag skulle säga så här. Det, det är inte, det är, dels är det komplicerat utifrån det som beskriver med ålder. Till exempel, du, du har den fysiska miljön, du har, du, alltså barngruppernas storlek beror ju på olika saker. Vad har du för, för, för eh, eh, utbildning och kompetens på personalen? Vad har du för personaltäthet i stort? och så vidare? Vad har barnen för behov också? Det, det där ser väldigt olika ut. Det kan se olika ut i mindre kommuner. I större kommuner. Och så vidare. Ja, det ja. kan man definitivt göra. Det vi har valt att göra är att jag kan på statsbidragen för att kommunerna ska kunna anställa fler. Det är den vägen man har valt. Och Det gjorde ju tidigare regeringar också. Det var väl för att man såg att det kanske är... Man bedömde nog att det var ett snabbare och mer effektivt sätt än att börja ett kanske lite mer tungrot lagstiftningsarbete. Det är väl den slutsatsen, tror jag, både den här regeringen och tidigare regeringar ja, har dragit. Vi ska, komma, vi ska dragit. komma tillbaka mm. till vad man kan göra på nationell plan också. Thomas, du har viftat och sen Malin. Ja, men jag tycker att... Man kan hamna i vad vi har gjort bakåt i tiden men jag skulle ändå vilja rikta blicken framåt. För att tar man sats i att, jag tror det var Per som var inne på det, vi har inte pratat så mycket om förskolan. i varken den nationella eller lokala politiken och det har delvis varit positivt. Men det har också inneburit att vi inte har inkluderat förskolan i många av de satsningar som har gjorts. Och här tycker jag att det finns mycket mer att göra. Alltså dels när det kommer till när vi införde karriärtjänster mm. i skolan, ja, men då inkluderades inte förskolan. Mm. Eh, jag tycker att vi behöver se karriärvägar både för förskollärare och för de erfarna och duktiga barnskötare <laughs> som vi har och att vi behöver statliga medel för det. Det finns väldigt mycket som staten kan göra utan att förstatliga verksamheter, både i form av att tillföra resurser, man skulle kunna införa ett sektorsbidrag för hela utbildningsväsendet, för att minska den administrativa bördan kring att söka statsbidrag som det ser ut idag, och Det skulle ge bättre förutsättningar för långsiktiga villkor. Så att Det är liksom en del. Vi i Centerpartiet vi tog ju fram ett nytt utbildningspolitiskt program till vår stämma som, som jag hade nöjet att vara med och ta fram. Och en av de punkterna som fanns där var att vi, vi vill se en ny statlig utredning om förskolans förutsättningar. Eh, vår riksdagsledamot eh, Nils Borg Petersen och Anna Lasses eh, skickade i, det i vårt beredningsarbete eh, just eh, olika texter om det, det, den norska modellen för förskolan. Så vi skulle vilja kolla på både personaltätheten och på barngruppernas storlek. För ibland så pratar vi ensidigt om barngruppernas storlek i debatten. Eller det är det som, som föräldrar kanske ser, men de ser inte personaltätheten på samma sätt. och Vi måste verkligen se båda. Vi måste se resurstillsättningen som en del och vi måste också se det som förutsättningar att ge barn eh, det stöd som de behöver, både när det kommer till språkutveckling men också att tidigt upptäcka deras behov så att man lämnar över dem till, till skolan med, med rätt förutsättningar. Jag tycker att det finns en hel del bra saker att göra här och att göra den styrningen tydligare samtidigt som vi måste börja göra någonting åt, någonting åt avarterna. Alltså Det ska inte kunna gå att, att göra vinst på att ha för låg kvalitet. Det är inte rimligt. Vi borde se över att införa offentlighetsprincipen. Det finns flera saker som jag tycker och som, som jag och Centerpartiet tycker att vi, vi borde göra. Här. Malin. Mm. Eh, ja men... Eh... Det är ju väldigt många som pratar väl om förskolan. och som, som du säger, Ambitionerna finns det säkert. Man har visioner och man har tankar kring hur man skulle vilja att det ser ut. Men det finns, fakta är ju att det inte är på det viset. Och Det har inte varit på det viset under lång tid och det går åt fel håll. Och Då behöver man ju kanske om, eh, omrevidera lite eh, det... det det sätt som man har organiserat förskolan på eh, fram till nu. Eh, när varannan barngrupp är större än Skolverkets riktlinjer så är det ju uppenbart att inte kommunerna kan hantera det här själva. Eh, och därför så menar vi att det här måste upp på en statlig nivå. Eh, det är klart att det är... Eh, det krävdes ett tag för oss att komma fram till att vi vill se nationella bemanningsriktlinjer. Att man kan börja se det som ett tak. Vi vill ju se det som ett golv. Att det ska vara ett minimum. Sen så kan det finnas som ni säger, socioekonomiska områden eller andra... Ställen, barn med speciella behov, eller vad det nu kan vara. när man behöver ytterligare resurser såklart. Men vi ser ju att det finns inget annat alternativ. för det Vi har provat att göra på det här viset. Att kommunerna ska sköta det här själva. Statsbidragen... ja men Samtidigt så får vi signaler om att man faktiskt varslar barnskötare. Man säger upp personal i förskolan. Så att det här liksom, det, det finns ju inte någon... Det är inget riktigt, Ambitionerna på riksnivå stämmer inte överens med vad som händer ute lokalt. Och det här leder ju till... Sepideh var inne på 27 procent. Det är alltså mer än var fjärde. Så att det är en risk för barnen i, i, i förskolan minst en gång i veckan för att man är underbemannade. 37 säger att man har inte har ens möjlighet, upplever man, att gå på, ta kortare pauser och gå på toaletten. Eh, och eh, samvetsstressen, att inte kunna ta hand om barnen på rätt sätt. Att gå med det med sig i magen när det ställs så höga krav på... både, Man ska eh, göra allt som står i, skol, eh, i läroplanen, såklart, men, men man ska också vara inkluderande. Man ska lära barnen hur samhället fungerar, hur man, hur man interagerar med varandra, språket. Eh, eh, och Man känner inte att man har tillräckliga resurser, så att man går hem och har, har det samvetskvalet. med sig. Man lämnar över barnen till, till skolan med vetskapen om att jag hade kunnat göra mer om jag bara hade haft rätt förutsättningar. Och sen på det, då, det den tystnadskulturen som finns, och den, den är allvarlig. Man får inte tala om för för föräldrar anhöriga och Man får knappt uppleva man talar om för sin närmsta chef för vi ska inte tala illa om den här verksamheten. Och det här blir ju djupt problematiskt, alla de här delarna tillsammans. Så att Jag skulle önska att istället för att man säger hur man skulle önska att det var, talar om hur man ska nå dit rent konkret. För att som det är nu, och som vi har gjort tidigare och hittills kan vi inte fortsätta. Det är väldigt uppenbart och det visar den här rapporten väldigt tydligt. Jag tänker Malin, du berättade om de varsel som, som för sig går runt om i landet. Jag tänker det är många kommuner som, som går med underskott nu och som behöver säga upp personal. Och du brukar ju uttrycka dig som många verksamheter som vi organiserar våra medlemmar inom fungerar som en budgetregulator. I, i kommunerna. Hur tänker ni kring det? Kan, kan nationella bemanningsregler... Du var inne Fredrik, på att det behövs mer resurser från statligt håll också för att liksom, nå upp till de här olika delarna. Men skulle det kunna hjälpa så att säga att, att, att eh, eh, omöjliggöra att, eh, att det blir en budgetregulator i kommunen? Emilia, hur tänker du kring det? Ja, men jag måste bara först kort kommentera det här liksom tjatandet om att det inte gjordes någonting under de här åtta socialdemokratiska regeringsåren. För det är ju liksom en tröttsam osanning. Där vi hade en höga majoritet i riksdagen. Först ett avtal med bland annat Liberalerna där det står att vi inte fick göra någonting på vinster i välfärden. Och sen när vi hade den möjligheten att göra det då blir de förslag som läggs på riksdagens bord nedröstade av bland annat högermajoritet där Liberalerna ingår. Så att, nej, vi lyckades inte göra det vi ville för att det fanns ingen majoritet i riksdagen. Det betyder inte att man inte har gjort någonting. Och när det gäller barngruppsstorleken, att, att det överhuvudtaget finns nationella riktlinjer är ju också tack vare den tidigare regeringen. Så att det är klart att det händer saker även då. Och ja, jag tror absolut att det är ju väldigt tydligt så att det kan hjälpa kommuner med lagstiftning att liksom, sätta fokus på vissa frågor, att ha grundläggande kvalitetskrav i vissa verksamheter, men det är ju inte en lösning på välfärdens eh, utmaningar. Eh, vi ser ju det i många verksamheter som är lagstyrda, alltså, socialtjänsten är ju inte liksom, ett toppexempel som lyfts på hur eh, att man har de resurser som krävs för att göra det jobbet som behövs göras. LSS är inte heller ett, Liksom glädjeskyltfönster över att man har de resurser som lagen kräver och gör det som behöver göras. Utan i grund och botten säger ja, det behövs förmodligen eh, tydligare riktlinjer eller tydligare lagstiftning. Vi, vi säger själva att det behövs någon form av maxtak. Eh, men det är klart att allting också trattar ner i grundfrågan. Så här, ska vi ha världens bästa välfärd så behöver vi också ha en skattefinansiering som klarar av att bära världens bästa välfärd. Och då har vi inte råd att massa av våra skattemedel försvinner ut i ja, privata vinster eller till Caymanöarna eller whatever. Och vi har heller inte råd att sänka skatterna utan tvärtom så behöver vi ha starka statsbidrag ut i välfärden. Och där ser vi också att eh, liksom statens del av finansieringen av välfärden har gått från hälften på två, tre decennier till en tredjedel. Det är klart att det eh, gör att kommuner runt om i landet har det riktigt tufft. Till och med liksom en kommun som Stockholms stad, som är en enorm kommun i jämförelse med väldigt många som i åtminstone fram till nu har haft liksom stadig tillväxt år efter år. Även vi har ju tufft med att få ekonomin att gå ihop. Så det är klart att jag vet att många av mina kollegor liksom svettas varje dag med att se till att de kan leverera den välfärden som medborgarna både har rätt till men också är värda, och inte minst de som arbetar i den. Mm. Mm. Thomas? Ja, nej, men, eh, jag nämnde... Tidigare att vi i Centerpartiet vill se en statlig utredning för förskolan. Sen finns det såklart en hel del som jag och Emilia och våra lokala kollegor runt om i landet kan, kan göra. Dels måste vi prioritera förskola och skola. Det, så är det om vi ska, ska lyckas med vårt uppdrag. Men också att börja följa upp på statistiken som vi har. Att våga följa upp och se olikheterna inom våra egna kommuner. Att följa upp på enhetsnivå. Hur ser barngrupperna ut? Hur ser personaltätheten ut? Att sätta mål. Vi har satt ett mål till 2030. Det är om att vi ska ha fyra barn per medarbetare i förskolan. Det tyckte vi var offensivt, när vi satte det och sen så ser vi i den här rapporten att det är absolut nödvändigt, och kanske till och med gå ännu längre. Så att det finns en hel del som bör göras, och som vi kan göra lokalt. Vi skulle också kunna låta Skolinspektionen ta över tillsynsansvaret för alla förskolor. Det är inte rimligt att varje kommun ska ha en egen tillsyn av de fristående och att faktiskt förstärka musklerna när vi ser att kvaliteten brister. Men det här är en fråga som handlar om resurser. Och jag och Emilia vet vad det kostar att bygga nya förskolor och skolor. Och När vi ser att statsskulden minskar men kommunernas ekonomiska börda ökar, det är inte rimligt. Vi kan inte göra de prioriteringar som vi gör på ett nationellt plan just nu. Vi måste prioritera välfärden. Vi har en nationell välfärdskris när förskollärare, barnskötare, lärare sägs upp och skolor och förskolor läggs ner. Vi måste prioritera förskola, skola i det här läget och det görs tyvärr inte just nu. Mm. Fredrik? Jag skulle säga att det. är en stor fara i att förskolan blir en sorts budgetregulator som beskrevs här. Det är också en risk att förskolan blir en arbetsmarknadspolitisk regulator också och det är inte heller, det är inte heller bra. Och, men i grund och botten så har vi ju... Alltså det som har gjorts i Sverige under, under en lång tid tidigare från slutet av 80-talet under 90-talet var ju att man decentraliserade väldigt mycket och när man decentraliserar det vill säga eh, inför kommunalt huvudman, eh, huvudmannaskap, till exempel och, och mycket annat, fri etableringsrätt och liksom Ju mer du decentraliserar beslut, desto större olikheter får du. Det var liksom lite det som var poängen med det hela. Så att säga, man tyckte att det var för regit och för byråkratiskt och för fyrkantigt så att säga, på, på 70 -80 och 80-talet. Sen, sen skulle alla bli entreprenörer och, och så där. Och, och, och så fick vi en, en, en stor förändring. Nu är det ju ett enormt tryck på att så att säga vända den här skutan och få en, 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 ett mer, mer nationellt så att säga, grepp över detta. Dels er rapport visar ju det med, med att man vill att riksdagen då ska besluta om någon sorts, eh, riktlinje för, för barngruppernas storlek, till exempel, och vi har en rad andra utredningar kring det här. Och det är ju därför att det är mycket mer fokus nu på likvärdighet. och det är ju det är vi ser. När Emilia beskriver liksom den kommunala verkligheten, den ser väldigt olika ut också. Vi har ju kommuner som under pandemiåren byggde upp stora överskott. Vi har kommuner som i stort sett är ja, konkursfärdiga. Nästan. Och, och, och det, en slutsats av allt detta som jag i alla fall drar det är ju att vårt utbildningsväsende kommer de kommande årtiondena behöva bli mer kompensatoriskt. Och det är det redan idag så att säga. Men det, kommer, det, det är en absolut nödvändighet. Därför att den verkligheten vi har här i Vasastan... Om vi, det räcker att åka 3-4 tunnelbanestationer bort så har vi en helt annan verklighet. En helt annan situation, social situation, inte minst för de barnen som växer upp där. Och Det är klart att eftersom vi bor så segregerat och vi behöver utbildad, duktig, kompetent personal på alla våra förskolor så, så blir fråga, frågan om svenska språket och möjligheten att, att, att säga, få den språkinlärningen... Den frågan blir ju väldigt väldigt viktig skulle jag säga, i det sammanhanget också. Och jag tycker att... Eh, Avslutningsvis, väldigt kort, det är Centerpartiet tar upp här. Det har också varit uppe i riksdagen för debatter. Jag tror till och med det blev någon sorts tillkännagivande för något år sedan eller två om det nämligen att Skolinspektionen borde kunna ta över tillsynsansvaret. Det är mycket möjligt att det skulle vara en väg. Samtidigt har... Alltså skolinspektionen är ju inte den största myndigheten vi har. De har ju ett jätteuppdrag med alla de grundskolor och gymnasieskolor redan nu. Det är också ett tryck på att särskilt kolla de här konfessionella skolorna. och så vidare. Att de inte, eh, så att, att, att de sköter sig. Att lägga på dem alla de förskolor vi har i hela Sverige... Jag är inte säker på att det är rätt väg att gå. Och gå ska jag säga. Men någonting behöver göras på tillsynssidan, tycker jag. Därför att vi, vi ser ett stora brister. Mm. Emilia, lite kort nu. Vi ska börja runda av. Bara jättekort om just tillsynen. För att jag tänker inte egentligen värdera... Jag är ju från Stockholm och vi har nu en egen ett eget Alexander Mattsson Vi har ju liksom högt fokus på just tillsynen. Men jag skulle säga att oavsett då om det är ett kommunalt eller ett nationellt ansvar så är det ju tydligt att för att det ska få den effekten som behövs och som vi vill då måste det ju till liksom den typen av kvalitetskrav eller bemanningskrav. som man pratar om för Vi har jättelätt att stänga ner förskolor för att man slarvar med eluttag eller liksom gör andra livsfarliga saker och det är ju bra. Eller att man bedriver ekonomisk brottslighet och det är också bra. Men det är jättesvårt att stänga ner en förskola där alla ser att det här är bristfällig kvalitet. Men det är liksom inte allt lika lätt att bevisa. Utan så där behövs det, liksom, oavsett vem som har tillsyn, mycket tydligare regler. Det är ofta skyddsombudet som så att säga, stänger snarare än nu behöver vi runda av diskussionen och jag tänkte liksom bara försöka mig på att summera. Jag hör, jag hör liksom en, ska man säga, positiva tongångar kring att lagstifta kring bemanning, personaltäthet och barngruppernas storlek från Centern och Socialdemokraterna. Och öppen för diskussion från Liberalerna. Ja, definitivt. Ja. Absolut. Så summerar jag lite eh, diskussionen kring en sak. Men Malin, du ska få avsluta. här också. Hur kommer Kommunal gå vidare med den här frågan? Eh, nej men vi kommer ju att gå vidare, och vi gör det redan nu, på framförallt två olika sätt. Eh, dels det som vi gör här, genom att eh, ta fram fakta, siffror, rapporter skapa samtal, diskussioner, opinionsbilda och påverka makthavare. Men också ge stöd och verktyg till de som jobbar i förskolan så att de känner att de har kraft och mod att faktiskt börja säga ifrån och signalera om hur verkligheten ser ut. Att man inte ska ha den här tystnadskulturen och vara rädd för att tala om det. för då kommer vi aldrig få någon förändring och Det borde kanske läggas många, många fler skyddsstopp än vad det gör idag utifrån hur det ser ut. så Det är, ju, det är de två spåren. Framför allt. och Vi gör ju också ju mycket av det här tillsammans med Sveriges lärare. där vi är helt överens om Det som står i den här rapporten när det gäller bemanningsriktlinjer. Och att vi vill se att det är lagstadgas och att vi också vill att man ska titta på Norge för där har vi ett tydligt exempel på att det går. Eh, om man vill så går det. Och eh, Det har lyckats där. Det har fått bra resultat. Så att Man behöver liksom inte utreda från scratch eller att det ska ta jättelång tid. Utan Man har faktiskt mycket redan gjort. Eh, och det får vi vara väldigt tacksamma för. Eh, så att, eh, Vi kommer absolut att fortsätta med det här. Och Jag hoppas att eh, det som kommer vara viktigast för förskolan framåt är resurser och förutsättningar. Eh, för man kan sätta upp hur många mål och ambitioner som helst om man inte har rätt resurser och förutsättningar att leva upp till dem så kommer de aldrig att lyckas. Och då spelar det ingen roll vilka politiska bilder man har av hur man skulle önska att förskolan var. Så resurser och förutsättningar, och där är bemanningen och barngruppernas storlek helt avgörande. Mm. Tack. Tack så mycket. Jag ska också säga att på kommunal.se rapporter, där hittar ni den här rapporten. Och där finns också tips till föräldrar där man kan, man kan få lite stöd kring hur man kan göra för att hjälpa personalen att driva de här frågorna. Och sen så vill jag också såklart tacka er i panelen och ni som har deltagit och alla som har varit här och alla ni som tittar. Um, och så hoppas vi på en uh, mer likvärdig fram förskola framöver. Tack så mycket!